The Jinx. Hallå, The Jinx, och välkomna till dagens facett. Jag gick upp i facetten här. Men välkomna tillbaka, Mongo. Hörrni, idag så ska vi evolva lite 100%are. Se om vi kan evolva några andra Pokémon också. Men vi har 3 100%are som vi ska evolva upp idag. Så att det kommer bli fantastiskt kul. Jag tror så här att vi har 7 dagars streaken idag. Både på Pokstoppet och fånga Pokémon. Så det ska vi börja med idag på dagens video. Men gillar ni Pokémon Go? Tryck i så fall en tumme upp. Prenumerera och glöm inte ringklockan i någon konstig ordning där. Jag vet inte. Men vi har ju massor med Pokémon här. Det är alltid här det spånas jävligt mycket. Nu svor jag. Jäkligt jäsikens mycket ska vi säga då. Vi drar igång ett lackägg i alla fall. Så. Vilken ska vi välja här då? En liten Weedle kanske. En Weedle. Shiny Weedle hade varit nice. Jag vill ju faktiskt ha någon som vi kan få en Exelead på. Så vi får bra med XP nu. Så vi ska se. Nej, det blev ingen. Vi har ett Pokestop precis andra sidan också. Så att det ska vi också ta. 2, 3. Bam! Där satt den. Hörrni. Där har vi 7 dagars streaken. 15 000 XP. Då ska vi se. Geodude. Då är frågan. Når vi det Pokestoppet härifrån? Det gör vi inte. Men jag tror att om vi går upp här. Om vi går upp här. Så tror jag att vi ska vara. Där ska vi nå åt. Så. 7 dagars streaken på den här. Nice. Så. 100% var det. Snackar om. Vi ska ta 3 stycken. Sen tror jag att vi ska ta 2 stycken till. Jag är lite sugen på evolven på Frillishen. Vi har både en rosa och en blå den. Så att de ska vi göra idag. Men vi ska börja med en 100%. Och där är vi mina 100%. Jag har 17 stycken. 17 stycken? Hur då har jag? Tjena. Jäkla fågel. Men vi börjar med en Meditite. Den här är 100%. Den är ganska okej level. Det behöver inte power-upa dem så jättemycket. Vi ska inte power-upa någon idag. Kanske lägger några moveset på dem. Shit. Vad fan är det för djur? Wow! Så att den där. Evolve. Yes. Vi ska evolva 3 stycken som jag sa. Så det kommer bli fantastiskt det här. Shit, vilket bra väder det är. Shit alltså. Det är så jäkla bra. Där har vi den. Medicham. Jag tror inte vi kan evolva upp Medichamen mer. Nej. Vi har Psychic och Power Punch på den här. Så att jag tar en skärmdump på den så. Så ska vi dra in den i Poké Genie sen. Och se vad vi ska ha för moveset på den. Och så ska vi titta på den. Så, har vi några mer Pokémon här? En Tentacool. Tentacool! Den där. Boink. Så. Nice. 2, 3. Där satt den. Hörrni, jag tror jag sa det förra avsnittet med. Ni som gillar Minecraft har missat att jag kör en moddad Minecraft-serie just nu. In och kolla på den också. Jag lägger en länk till spellistan uppe i hörnet här. Och så får vi se om det, eller om den där, jag vet inte, där eller där. Någon kant där. Så, nu fick vi den. Är du bra, Apprise? Nej. Det är rätt mycket Pokémon här med som jag vill ha. Vi har den här Chirafragragren. Som jag aldrig kan uttala. Doink. Så, nice. Sen hade vi en Charmander, men en Magikarp. Och vi hoppas lite grann på att den ska vara shiny. Faktiskt. Det var rätt länge sedan vi fick en shiny Magikarp. Jag har fått ett par stycken. Men det hade varit rätt nice att få en till. Väl?
Ja, man kan aldrig få nog för av Chinese, så är det ju. Men där fick vi den. Confusion och Psychic. Enskild bara. Men där har vi den. Och sen har vi den vita fisken också. Ingen shiny Magikarp. Det var jättelänge sedan jag fick en Magikarp. Men imorgon den 6 juni. Då är det Sveriges nationaldag förvisso. Men det är också ett av det här halvårets viktigaste community day. Nämligen Gibble-eventet. Det är så jäkla... Jag har längtat så jäkla mycket efter det eventet. Vi ska ha dig också. Åh, vi har en invite. Så att vi gör en fast catch på dig då. Doink, så. Ska vi se. En. Två. Tre, vi fick den. Bra. Vad har vi för någon här? En säl? Nej, den vill jag inte ha. Den vill jag inte ha. Den vill jag icke ha. Men i alla fall. Det var ett par nya Pokémon. Inte nya Pokémon, men inte nya Pokédexet, men nya i... Eller blir det? Inte nya i Pokédexet, men nya i min Pokébag. Ja, ni fattar. Nu ska jag in i skogen. Fånga lite Pokémon här inne. Det här hände. Hörrni, kolla vad som... Vi gick liksom därifrån där jag pekar nu, hit. Det är inte jättelångt, det är 50 meter. Men vi har en Beldum. Men du är ingen shiny. Gud vad tråkigt. Men vi gör en Pineberry på dig. Schmuck, doink, bam, boom. Så. Ah, det är så underbart. Det är så underbart att fånga Pokémon här. För att det kommer väldigt mycket Pokémon här. Som inte oftast kommer liksom här borta. Där fick vi den. Hoppas du är bra nu. Apprise, Norrstjärn. Den var skitdålig. Men vi hade ju den också. En Barbors. Nej, Barbors vill jag inte ha. Shiny! My lord. Vi har en shiny, mina vänner. Vi har en shiny. Doink. Jäklar om den här sticker. Jäklar om den här sticker. Men vi har en trapinch. Shiny trapinch. Wow! Boom, shakalak. Apprise. Det är så tråkigt. Men jag tror faktiskt att... redan har ett par stycken. Och det var ju från Trappish-eventet det ju. Men det är vår första shiny på väldigt, väldigt länge. Om vi tittar. Shiny. Senast det var Swablu-eventet. Och det var 15 maj. Så det är drygt... Vad blir det? 3 veckor sedan ungefär. Men innan dess, då har vi Snivy-eventet. Det är den här, tror jag, som jag fångar normalt. Och här är mygga på mig. Det är 8 april. Så det var ett bra tag, så nästan 2 månader sedan. Jag fångade en Panzer innan. Och det är inte mer än rätt då att vi går vidare på nästa 100%are. Som är en Panzer faktiskt. Där. En. Vi måste ha en. Vad är de heter? Anova Stone eller något sånt där, va? Jag minns inte. Men en sån behöver vi ha. Boom. Evolve. 50 candy. Och vi kommer till nästa steg på den. Kolla här, va? Där har vi den. En Pilleplutt. Nej. Insignisier. Boom, shakalak. Firespin och crunch. Vi tar en skärmdump på dig med, så ska vi in i Pocket Genie om en liten stund. Men där har vi den i alla fall. Apprise, 100%. Nice. Hörrni, kolla. En Sebstricka nästan. Ha? Hej du. Hej. Hallå du. En Sebstricka. Åh, tjena.
Om vi kollar Medicham nu så har vi Psycho Cut och Power Up Punch på den här. Men om vi då tittar i Pocket Genie så har vi den 100%. Vad är det för moveset vi ska ha? 8363 är Psycho Cut och Power Up Punch. Men jag tror inte vi ska ha de här, utan jag tror att vi ska ha Counter och vi ska ha Dynamic Punch. 100 på båda två. Så Counter, Dynamic Punch ska vi ha på den. Så att om vi då tar en fast team på den, yes, så får vi en counter. Och sen så skulle vi ha en charge team, yes, dynamic punch. Det var de vi skulle ha, va? Counter, dynamic punch. Det här gör den 100-100 på attack och defense. Så det här, den är bra. Sen har vi den andra. Det var Simisiren. Den har fire spin och crunch. Så att om vi går in på mina Pokémon, ta Simisiren, Perfect IV, vad har vi? Vi har 85, 92. Vad ska vi ha? Då kan man titta här. Fire Spin och Flame Thrower. De två. Så att Fire Spin ska vi ha. Om vi då tar Charge, Flame Thrower. Och där har vi två stycken 100% med två bra moveset på. Nu, mina vänner, så har vi Espuren. Espuren kan vi evolva. Den är också 100%. Jag fångade den i december förra året. Evolve. Yes. Här kastar de löv på mig. Men jag tror inte jag har sett evolven på Espuren alls. Kolla! Wow! Mewstick. Welcome to my Pokédex. Så, där har vi den i alla fall. Den här har vi Confusion och Psychic på. Så, där. Så om vi går in på den här, save på dig. Där har vi Mewstick. Den har 100-100 redan, Confusion och Psychic. Så att kan vi gå in på den igen? 4 stjärnor, där. Mewstick. Confusion och Psychic, 100-100 på den också. Där har vi 3 stycken 100% som vi har evolvat upp. Och vi har en shiny idag. Hörrni, det här var allt för idag. Hoppas ni gillar avsnittet idag. Vill se mer Pokémon Go? Glöm i så fall att trycka en tumme upp. Och glöm inte prenumerera och glöm inte ringklockan nu. Så ses vi. Ha det bra. Hejdå!